Tror ni att vi kommer få se några psykningar då, så som vi fick se i USA-matchen, bland annat då från målvakten Hope Solo i den matchen sist? Tror ni vi kommer få se något sånt här också? Nej, inte på samma sätt, absolut inte. Jag tyckte det var så otroligt töntigt. Ja, alltså, det var så pinsamt, hela grejen, tycker jag. Och sen så är det så skönt att se att Dala helt kolugn bara sätter dit straffet liksom, som ingenting. Ja. Men nej, det tror jag inte på samma sätt överhuvudtaget, utan det här känns som två starka lag som är redo för att ta sig till final och vara väldigt taggade och gör det på ett respektfullt sätt. Men hur vanligt är det med den typen av psykningar? I det här fallet så rör det sig ju då om målvakten då, som mitt uppe inför en straffläggning ska byta handskar lite demonstrativt, och det tog flera minuter väntan medan det här skulle äga rum. En av världens bästa målvakter ska vi dessutom tillägga. Ja, men samtidigt, jag är inte förvånad att det är hon som gör det heller. Alltså, det känns som att det är lite typiskt Solo att göra sådana grejer och liksom skylla på någonting helt annat när det är helt uppenbart vad det är hon håller på med. Men Jag är inte van vid att se psykningar på det sättet. Det är klart att det finns små psykningar och man kanske säger grejer eller det blickar och hit och dit, men inte på det här sättet. Det var väldigt länge sedan jag såg faktiskt.